Så, nu börjar vi igen. Japp. Oh. Yep. Ah, det var bra. Okej. Okay. Och jag står framför träd också. Nej, vad högt det är! Screw you guys, I'm out of here. Vänta tätten. Ska jag ta tätten här? Jag springer! Okej, okay, ta. Det är roligast att vara fram. För han kommer då, så. Sätt om. Det är inte roligt då. Följer ni efter mig nu? Ja. Ja, det är bra. Kom igen, vi byter håll medan han springer. Kom igen, killa i. Ah, vänta, alla sprider ut. Tätten, kom igen, killa i. Någon av er, ta tätten. Vad hjälpen kan vara de där röda ögonen? Nej, vi kör grupp. Okej, okay. Jag tar tätten då. Vi tar inte individuellt. Vänta, plötsligt alla går långsamt bredvid varandra, så ingen tar tätten. Nej, det är som en sån kedja, man kommer till alla. Men om man kommer då blir alla gång. Han är bakom oss! Sluta! Ja, han är bakom oss. Ja, det var han. Okej, vänta. Okej, jag springer rakt fram då. Ja, gör det. Vi följer efter Erik. Okej, här är något hus. Jag tror noten finns. Det finns något hus. Du bara går fram, det är ingenting vad det här är. Men det ska finnas en note här, tror jag. Säg att det finns ett hus mitt ute i skogen. Du går fram till. Där note. Jag hade tänkt på att husen brukar vara så här hemsökta på något sätt. Inte rätt. Det här fråga, vem kommer på idén att gå ut med skiftnycklar i skogen? Vad fan gör de med brukar veta ens här? Låt dig jobba över tid, okej? Okay? Okej, vänta. Nej, där han är där! Jag tyckte så röda. Någon får springa då, någon tar täten. Nej, jag vågar inte ta täten nu. Nej, inte jag heller. Okej. Okay. Där borta en! Han var precis bakom mig. Nej! Spring! Jag kunde missa det. Vem följer jag efter? Ingen aning. Vi kör tåg, jag följer efter dem. Nej, sluta. Där han. Alltså jag börjar garva det här spelet. Okej, spring. Kom fram nu. Här, följ efter mig. Han går precis på min skärm. Han ser jävla fula ansikte rätt på min skärm. Dog du? Ja, jag dog. Hur dör man egentligen? Man blir typ one-hittad om man kommer rakt framför dig. Följer ni efter mig nu eller? Jag tror det är du som springer först, så följer jag efter dig, ja. Ja, bra. Vänta, jag spektrar inte på. Jag vågar inte. Vänta, spektrar mig, jag sticker ut en lampan. Ja, du. Alla som släckt lampor så blir det mer spänning. Jag glömmer. Va? Nej, det kommer jag seriöst vara en hjärtattack. Nej. Jag med. Okej, jag kan inte springa längre. Jag kan, men jag kan inte nu. Okej, han står och skriker någonstans här. Han bara hör på roll. Jag bara, ha! Det är djungelbål. Han är där borta, jag ser den. Nej, men jag ser någon pinnar här. Det är note, ta den note. Jag tänkte gå in där, varför någon annan får gå in där va? Han är säkert vinn, han kan inte komma in dit. Jo, han kan fan komma överallt. Jag tar den. Men då sitter vi och sover här över natten då medan det blir dag. Tills det blir dag. Vem håller vakt? Fredrik, du är äldst. Okej, vänta, jag går. Jag har sämst hjärta, säger vi. Jag har sämst hjärta, jag kommer dö! Jag med. Vänta, varför har alla släckt lampan? Jag har inte ens lampan, eller? Jag har min på. Så. Det är konstigt. Badum. Är du löst på det här spelet? Okej. Nej, jag vill bara dö nu, seriöst. Jag vill inte kuta runt den här skogen lite för lappar. Eller typ hoppar ner efter ett dike och typ gråter. Jag gråter. Okej, han är här någonstans. Var? Det är bakom oss. Ge mig koordinater! Nej. Okej, F3. Ja. Vad är det som står på F3? Ingen aning. Ingenting. Klicka allt F4 för att se vad som händer. Vänta för dig Erik, jag kan inte springa! Hej då Cracky! Vad så ska jag? Seriöst, jag gråter. Jag sitter och gråter. Det här är inte längre. Okej, jag går baklänges för jag känner mig safe då när jag tittar på er. Erik, han är där borta. Tänk att jag står bak.
Det är han inte. Nej, du går ner i ett träd. Nu kommer det sånt extra creepy ljud, så han är här någonstans. Jag tror det med. Extra creepy, det låter bara... Men här, ett domkyrka i någonting. En kyrka vart? Nej, nej, byt kamera. Du dog va, Alfred då? Jag dog, helt rätt. Varför då? Alfred är säkert klickt. Oh, hallå, hallå! Varför går vi? Åh, oh, där är han! Röda ögon, röda. Jag kan inte sprinta, jag kan inte. Vänta, vänta. Vi måste hitta han nu. Han är en sån här pansarvagn. Det kommer typ bli en jävla Call of Duty här. Jag vet. Okej, okay, där, hitta nu, hitta nu. Ja, ta den, men alltså... Okej, okay, hejdå! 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 Nej, alltså, sorry. Hejdå. Sorry. Ja, det är skoj. Kolla, han är borta. Nej, han är borta, han är borta! Åh, oh, där han! Men alltså ska vi springa någonstans? Nej, Bobo, spring! Bobo! Jag springer efter! Var är Bobo? Okej, okay, vi sjunger happy song! Ah. Thunderbody! Ja. Ah. When you hear the sound of thunder! You get scared! Just grab your thunderbody! And say this magic word! Men alla får en liten 9 flaskor med läsk. Okej, okay, han är precis bakom oss, och då menar jag precis bakom oss. Du bara kolla där, ser du sexiga, en sexig varg. Okej, okay, jag fastnar med något här. Ja. F you fanda. You can suck my D. Han är bakom den någonstans. You can get me thunder cause you just got fart. Okej, okay, kom. Nej, vi tar den vägen. Nej, jag kan inte sprinta. Nej, kolla, han närmar oss, han närmar oss. Där han! Spring Bobo, spring! Så. Ta den ut. Man ser aldrig ut som bukade Bob. Ja. Bukade Bob. Ah, nej, men vi har den vart där. Nej, det är här igen. Okej. Är det Bobo gärna, snälla? Snälla. Snälla och rara, helt underbar. Det sa vi berättas igen och nej. Vad är det då? Okej, vad är ni? Kramar mig! Ja, hade det varit jag i den här skogen så hade jag krävt ner mig själv. Jag hade gått upp på en gren eller någonting. Jag hade klädd upp ett träd. Lugnt. Okej, han är där, han är där, han är där, han är där. Nej, det är inte så! Kolla där, kolla där. Kolla bakom er, då får ni se något lärorikt. Det där är en varg. En köttätande varg. Han kommer säkert att vara precis framför dig snart. Ja, det kommer han! Åh, Jag måste fan erkänna att vi är jävligt värdelösa på det här spelet. Nej! Åh nej, jag ser note, jag ser note, jag ser note. Ta den Bobo. Med en röd bil. Röd bil. Röd bil, gul bil. Nej, gul bil är faktiskt. Gul bil. Sluta tända och släcka lampan. Det blir scary. Trun. Okay, det här är det längsta vi har kommit. Jag tror det med. Okej, okay, jag kan inte springa längre. Vi kör då. Okej, okay, stanna och ge varandra gruppkram nu. Vahaaag! Dra i spaken kronk. Dra i spaken kronk. Ja, det är väl typ värdelöst att gå egentligen i grupp. För om han kommer då dör typ 5 pers. Va? Bakom dig Fredrik! Nej! Jag är inte alls där. Han var inne i spången borta. Jag tror jag ser en note. Fem notes. Alltså. Sex till. Det är helt god huvud. Eller han är bakom en någonting. Han är bakom mig. Han är där. Jag ser han. Han är bakom trädet. Han är bakom mig. Nej, han är bakom trädet. Bakom dig. Alltså. Vad är det som springer mig?
Där borta är någonting. Va? Alltså typ en byggnad eller någonting. Egentligen är det bara typ följa stigarna, för det är då man hittar. Man ska inte kudda runt den jävla skogen. Men man brukar ju typ hitta på stigarna. Alltså, jag har aldrig blivit tagen i skogen. Okej, jag kan inte springa längre. Ha, det här spelet är inte lätt. Det här spelet är inte lätt. Det är lika... Nej, ni får inte springa ifrån mig. Ni får inte springa ifrån mig. Sprinta inte ifrån han. Ifrån. Ifrån. Telefonen. Men vad säger som att ta typ en kaffebreak? Okej, han är bakom oss. Han är bakom oss. Han är bakom oss. Ja, men vad springer vi? Jag har ingen aning. Jag har följt stigen. Jag tror det är en stig i alla fall. Följ efter plan. Nej, jag kan inte flytta. Åh, där är han! Hela min handled, typ där. Vad är det? Okej, okay, jag kan springa nu. Jag, alltså, jag rage-quittar snart. Alltså jag har avsågt ljud, så när han typ skriker då spängs mina öron och sådär. Där är han! Ohoho! Tjena. Jag kan inte springa längre. Nej, där är han! Jag ser en lapp! Obergudda, varför släcker du din lampa i din jävla... Det kanske hjälp. Nej, han är där. Vart dog han? Hjälp mig. Nej, jag inte. Tänd din lampa. Nej, jag vill inte. Vänta, vem? Vem är död? Är du? Okej, ni inte död. Nej, det är ingen. Nej. Jag överlevde. Jag har seriöst, jag är typ hjärtat nu. Ja, jag med. Hej! Okay. Alltså, om inte jag typ säger någonting på 10 minuter sen, ring 112. Kom mot ugnen! Nej, där han! Det är clear! Clear! Ugnen nu! Vänta, va? Bara hit. Hitåt. Var? Där! Nej, han är bred! Nej, jag dog. Dog du? Spring! Dog du? Jag dog, men alltså han kom inte fram med någonting. Fan. Okej, det är bara du och jag, Cracky. Jag dog! Nej! Då var vi kvar, Cracky. Nej, jag dog! Jag har spelat det här spelet igen. Aldrig. Nej, usch. Screw this game. Exit. Nej. Seriöst. Så här, ta bort det från datan. Bränn upp din data. Oh shit. Jag tror jag har Minecraft igång.